Hopp, hopp, älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Hopp, hopp. En glassvagn står parkerad vid Hopp Hopps hus. Myrorna försöker stjäla glassen från den. Det tycker inte fåglarna om. De vill leka med sin leksak själva. Hopp Hopp, vad finns det för smak på glassen? Jordgubb och banan. Oj, Hack Hack välte vagnen. Det är ingen bil, det är en vagn. Fast en vagn har också hjul. 1, 2. Tre, fyra. Fåglarna har väldigt roligt. Vagnen rullar runt, som deras bilar. Och de kan putta den och ge varandra skjuts. Framåt! Nu kör vi! Yippie! Stopp, Hack Hack! Du kan inte klättra upp där. Pang! Hur gick det, Hack Hack? Hopp Hopp ska laga vagnen nu. Vilket är hjulet? Vi tittar på hjulen som sitter kvar på vagnen. De här. Ja! Fånga hjulet, Hack Hack. Så! Gick det inte? Hack Hack var inte stark nog. En hammare! Bra tänkt, Hopp Hopp! Pang! Och klart! Bra gjort, fåglar! Nu kan vi leka glassförsäljare. Ställ i ordning allting. Glass i strutar. Klubbor. Och leksaksisglass. Och ett parasoll mot solen ovanför, så att inte glassen smälter. Glassförsäljaren Hopp Hopp sätter fart. Och Hack Hack följer med. Skynda dig! Glass! Klubbor! Isglass! Myror, vill ni ha isglass? Det vill de inte. Hack Hack bjuder en nyckelpiga på glass. Hon vill inte ha. Fåglarna bestämde sig för att vara sina egna kunder. De låtsas äta leksaksglass. Hopp Hopp, vart ska du? Uggleungen har hämtat riktig glass från frysen. Hack Hack, den här är till dig. Ska vi dela med myrorna? Här finns det glass till alla!
Bra gjort, Hopp Hopp. Hoppas det smakar gott.